Mörka moln tornar upp sig på himlen. Vi har kaos i världen, räntorna stiger, elkostnaderna skenar och konsumenterna har faktiskt inte varit så här pessimistiska sedan 90-talskrisen. Hur ska vi klara av att ta hand om kunderna i det här läget? Och hur kan vi jobba smartare och bättre för att uppnå våra mål? Det är någonting som vi ska diskutera nu och jag lovar er att vi ska prata lika mycket om möjligheter, för de finns verkligen där, som utmaningar i det här läget. Jag heter Fredrik Svedetun och jag är chefredaktör på tidningen Market och vi arrangerar det här seminariet ihop med Google. Och vi har 3 fantastiska gäster med oss. Den som jag först vill hälsa upp på scenen är ingen mindre än Andreas Rylander som är vd på Kjell & Company. En varm applåd till Andreas. Hej Andreas. God morgon. Du har jobbat väldigt länge på Kjell & Company, 20 år läste jag. Kan du berätta lite grann om hur din karriär på företaget har sett ut? Precis, jag hade ju förmånen att komma in väldigt tidigt. Vi var ett litet bolag där det var 7 butiker och omsatte ungefär 50 miljoner. Och, jag fick möjligheten att jobba tillsammans med grundarna av bolaget och haft en spännande resa där jag började som säljare i en av våra butiker och haft möjlighet att jobba som butikschef, regionschefer och olika roller kopplat till ledarskap och försäljning. Och egentligen sen 2015 ledde jag vår expansion in i Norge och var vd för den verksamheten och varit operativ chef sedan 2016. Och sen 10 mars förra året så är det då vd på företaget. Vad liksom stod högst upp på din agenda när du tillträdde den här tjänsten? Ja, det var ju fortfarande en orolig tid i slutet av pandemin, så fortsatt väldigt starkt fokus på kunden som alltid, men också framförallt på att få igång den fysiska handeln igen. Vi hade gått väldigt starkt på e-handeln genom pandemin och fortsätta jobba där. Och ni på Kjell & Company, ni har ju fått mycket beröm på senare år för hur ni jobbar. Och ni är också i final i kategorin hemelektronik i vår tävling Market Awards som ska avgöras ikväll. Vad skulle du säga, vad är det som Kjell & Company har varit särskilt duktiga på? Skulle jag säga? Jag tror det är såklart många olika aspekter, men framförallt så har vi en väldigt kundnära relation, ska jag säga, och försöker förstå kunden. Och framförallt, det finns många olika kunder, men jag tror vi har hittat en kund och jobbar med den. Och många lyfter ju fram ert framgångsrika arbete inom Omni-kanal och Omni-upplevelse. Och säger att det är liksom ledande i Sverige på många sätt. Och du har själv beskrivit era modell som unik. Kan du beskriva lite grann hur den ser ut? Nej, men jag tror framförallt om man tittar på kanske de senaste 10-15 åren så har ju e-handeln slått igenom och det har varit ett ganska starkt fokus inom handel i allmänhet på just e-handel. För Kjell & Companys del så har vårt fokus alltid varit på kunden snarare än vilken kanal man handlar i. Att det är viktigt att komma ihåg att samma kund kan handla i flera kanaler, och det jag tror vårt fokus har varit på kunden istället för att tvinga in en kund i någon kanal, utan fokusera på att oavsett vilken kanal kunden väljer att vara relevanta och där för kunden. Kan du ge några exempel på hur ni jobbar där för att lyckas med det? Ja, tillbaka till kundresan egentligen. Det är ju att vi försöker titta på eller inse att en kund vid ett tillfälle har säg på morgonen så har du glömt laddan till din dator. Och då vill du ha en snabb e-handelsleverans inom en timme till platsen du är och har mötet. När du närmar dig helgen kanske du har gott om tid. Ha tid att stå i butiken, ha en lång diskussion med en av våra säljare.
Så är det viktigt att kunna vara egentligen både snabb och långsam mot konsumenten. Och sen är det också där, något som sticker ut och ser är också att man har möjlighet att träffa och handla av en butikssäljare även om man handlar digitalt, så att säga. Hur har det fallit ut? Det är ju ett av våra kärnfokus. Vi har ju, det är viktigt att komma ihåg, Kjell & Company, vi säljer ju tillbehör till hemelektronik. Vi har valt att fokusera på en nisch snarare än huvudmarknaden i sig. Och vi i sig då opererar på en fantastisk marknad där den teknologiska utvecklingen är otroligt snabb, vilket gör att för många konsumenter är svårt att få ihop det. Och i det så har ju vi istället för att anställa rena säljare så har vi fokuserat på att snarare anställa tekniska rådgivare och andra likasinnade som brinner för att hjälpa människor med teknik. Och det tror jag har varit liksom vårt framgångskoncept, att våga vara tekniska rådgivare snarare än säljare. Ni har också en väldigt stor kundklubb med nästan 3 miljoner medlemmar. Vad erbjuder ni där som får så många kunder att ansluta sig och också vilja stanna? Ja, då tänker jag, ser jag vårt marknadsgäng som sitter här, vill säkert säga att det är en massa bra erbjudanden, men jag skulle säga att i sak tror jag en av de viktigaste sakerna är det digitala kvitton, digital garanti, att man som kund känner sig, du behöver inte spara det och att det är lätt att komma tillbaka och byta eller hantera felaktiga köp. Det skulle säga det är väl när vi frågar kunderna det de uppskattar absolut mest. Sen är det givetvis förmånliga erbjudanden och liknande saker också. Men... Ämnet för den här halvtimmen är ju hur vi utvecklar kundresan i en allt tuffare konjunktur. Och det ser ju helt klart tuffare ut på många olika sätt. Hur ser ni på Kjell & Company att kunderna förändrar sitt beteende när de blir mer oroliga över ekonomin? Återigen, givet att vi fokuserar på tillbehör till huvudprodukten så ser vi väl i stort. Jag tror så här att det finns ju kanske viss konsumtion som kommer få tuffare i en lågkonjunktur. Jag tror kanske om du tappar bort din laddare till din telefon kommer man oavsett konjunkturläge köpa en ny laddare. Så vi har väl hittills inte sett någon jättestor förändring i det. Vi ser för stunden kanske snarare mer en förändring i köpmönstret kopplat till pandemin, eller rättare sagt kopplat till att rörelsen i samhället är åter igång igen. Men för att svara på frågan så tror jag att nyckeln ligger återigen att liksom verkligen känna sin kunddata och förstå hur påverkar det här, vilka köpmönster förändras och på vilket sätt, för att anpassa verksamheten utefter vad kunden är och i vilket köpmod kunden är. Men vad tror du då om 2023? Ni har länge haft en väldigt stark utveckling vad gäller försäljning och lönsamhet på Kjell & Company. Får du prata om det eller? Ja, nej, det är väl i gråzonen, men vårt fokus kommer fortsatt vara, som jag sa, ligga väldigt nära kunden och se till att anpassa oss. Och på samma sätt som vi såg i pandemin där det liksom blir tvära kast på köpbeteendet, så är det viktigt att som organisation vara väldigt agil och flexibel och anpassa planer som man kanske har lagt till den nya verkligheten istället. Och det tror jag är en nyckel för att möta det här också. Vi ska alldeles strax bjuda upp de två andra deltagarna i det här samtalet. Men jag vill ändå fråga, du säger själv att alla som jobbar på Kjell & Company verkligen brinner för att ge era kunder ett bättre och enklare liv genom teknik. Hur lyckas ni skapa det här engagemanget hos personalen? Nej, det var som jag sa tidigare, för oss så startar vid rekryteringen egentligen. Viktigt för oss är ju att hitta andra människor som brinner för det vi brinner för och vill förmedla det här ut till konsumenterna. Och jag tror att liksom så som samhället ser ut idag så finns det ett otroligt behov att hjälpa till med teknik. Så jag tror att vi har hittat en väldigt attraktiv plats i handeln där. Och
För att fortsätta lyckas med det så gäller det att hitta de här människorna. Det är definitivt nyckeln för oss att fortsätta investera i just kundmötet. Tack Andreas, du hänger kvar här. Så vill jag bjuda upp på scenen också Patrice Lust som är affärsutvecklare och entreprenör och Håkan Lövgren som är Privacy Leader Retail på Google. Välkomna hit! Patrice, du är affärsutvecklare och entreprenör. Kan du berätta lite mer om vad du gör och vad du har gjort? Ja, precis. Jag har jobbat i väldigt många år med omnikanalbolag, väl framförallt inom modebranschen som e-handelschef, CMO, CDO. Bolag som H&M, COS, Filippa K bland annat. Sedan flera år är jag en oberoende konsult och rådgivare, coach till företag. Som en företagsdoktor, men som går in och tittar 360 på bolag och agerar katalysator. Så jag hjälper ledningsgrupper och team att identifiera potential, men också att titta på sin organisation och identifiera behov, samarbeten, partnerskap när det är förändring. Och det är konstant förändring. Det vet alla handlare att det här är det nya normala. Så den här krisberedskapen är konstant. Och Håkan, hur länge har du jobbat på Google och vad är det du gör där? 8 år ungefär har jag varit på Google och jag har jobbat inom många olika team, eller flera olika team. Jag har jobbat med byråer, vilket är den bakgrunden jag har sedan tidigare. Men nu jobbar jag i retail-teamet sedan ett tag tillbaks. Framförallt med några av våra större retailkunder, att få dem att hjälpa till i digital omställning, att hjälpa med performance marketing, branding, kunddata, aktivering, mätning och så vidare. Men även med kundupplevelse, kundinsikt och så vidare. Så det är väl liksom huvuddelen av min vardag går till det. Men utöver det, som, precis som du är inne på, så är jag med och driver privacy som område, eller ads privacy, user privacy som vi kallar det ibland. Och ni har suttit med här och lyssnat på samtalet med Andreas. Vilka är era reflektioner efter att ha lyssnat på det? Patrice? Ja, jag ställer mig verkligen till gruppen som prisar Kjell & Company. Jag är superimponerad av vad ni har gjort länge och jag försöker ju jag gillar att utmana och hitta en konstruktiv dialog som man kan driva ännu mer framåt. Så jag ser fram emot att höra mer om också i ert kundresa 1 och 2 och 3 och så vidare, livscykeln av produkter, hur ni också kan inspirera modebranschen att kanske jobba ännu mer med kundmötet, det här one-to-one-samtalet, att verkligen lyfta rollen i butik som rådgivare, att inte enbart fokusera på konverteringen utan också i butikskanaler jobba med utbilda och coacha kunder. Superspännande. Och Håkan, vad inspireras du av med Kjell & Company? Jag är kund sedan länge, vi pratar om det här tiden. Tack. Och jag gillar Kjell & Company väldigt mycket. Jag tycker att det är väldigt intressant också under pandemin, det som du lyfte också, att se hur man kan lyfta ut butikspersonal i den digitala arenan. Tycker ni gjort väldigt snyggt. Och erbjuda saker som live shopping, personlig shopping och så vidare. Sen tycker jag också att det är väldigt intressant att se hur retail-konceptet har förändrats, kunna ta ut era varor och era tjänster till andra ställen där folk befinner sig. Jag tänker på ett samarbete med, är det Circle K? Eller, ja, just det. Exempelvis att se den typen av utveckling tycker jag är väldigt intressant, att komma närmare kunden på så vis. Jag skulle också vilja tillägga att jag tycker att ni har en väldefinierad position, just som du också tog upp, att ni också väljer bort. Ni är så här, det är det här vi är och det är det här vi inte är. Vilket också, kan jag tänka mig, hjälper hela organisationen att liksom fokusera på målet. Vilket i en kris till exempel också kan hjälpa till att bibehålla snabbheten och framåt. Precis, just krisen har vi pratat om tidigare. Vi närmar oss en utmanande konjunktur och ni får jobba i båda nära svenska retailers och se deras utmaningar. Hur tror ni att svensk retail i allmänhet kommer att påverkas av det här läget och kommande året? Stor fråga kanske. Ja, stor fråga. Jag får väl trätta ner det lite. Vi har väl... Och det tror jag att ni har skrivit om mycket också. Vi ser ju såklart att
att det finns ett ökat intresse kring bra deals och rabatter och kundlojalitetsprogram och så vidare. Och vi ser även som Black Friday-intresse, den typen av intresse sker och ökar tidigare år för år, även i år faktiskt. Så det är väl tydligt där, men det är inte bara liksom låga priser, utan vi ser också ett ökat intresse för liksom value shopping, kanske man skulle kunna kalla det generellt, där även hållbarhetsfrågor har ökat i intresse hos kunden. Så visst, det finns ett lågkostnadstrend, men det finns också en värdetrend generellt, skulle jag säga. Och sen olika branscher eller olika kategorier så att säga påverkas. Det kan variera, och det finns såklart olika trendsiffror som vi följer väldigt noga tillsammans med våra kunder där. Så det är olika delar av branschen, ska jag säga. Många som vi pratar med säger att liksom impulsköpen försvinner kanske mer och mer, och man får mer medvetna konsumenter som faktiskt är mer pålästa och mer angelägna om att verkligen träffa rätt när de lättar på plånboken. Ja, jag kan nog se litet av ett dilemma för kundresan framför mig, där kunden behöver en längre livscykel till köp, att man researchar mer och utvärderar och så vidare. Medan kanske internt i bolag från ägare och så vidare är förväntan på en kortare kundresa för att man ska konvertera direkt. Och här står då företagsledning och väger mellan vad ska vi välja. Och här tror jag att man behöver både jobba ännu närmare kunden för att höra vad är de nya behoven och vad har vi internt för styrkor som kan uppfylla dem. Vi kanske behöver förändra lite, men också jobba med ägare. Och vad är ägardirektiven? Hur långsiktiga är vi i det här bolaget? Vad finns det för möjligheter att faktiskt jobba med innovation även under en kris? Kanske finns det tester man har gjort innan som inte hade bra timing för 2 år sedan. Kanske är det bra timing nu. Andreas, hur hanterar du den balansen? Jag skulle säga så här, vi har alltid varit väldigt långsiktiga och tro på just det här att över tid vinna, ge rätt råd vid varje tillfälle, skapa lojala kunder och bygga en långsiktighet. Sen med det sagt så är det såklart det finns potential att jobba kortsiktigt och bli ännu bättre i det dagliga kundmötet genom att konvertera ännu mer och bättre i det. Sen så tror jag på den andra frågan att jag tror vi ska inte heller vara naiva och tro att det kommer vara en lätt tid framför oss, utan det är viktigt för alla bolag att anpassa sig och förstå vad händer. Det har varit många bolag som har finansierats genom låga räntor. Vi går in i en annan räntemiljö som också kommer täppa till lite tillgång till pengar, vilket gör att större avkastningskrav i kombination med ökade kostnader. Så det är ju en tuff tid, men det är också en möjlighet för många att särskilja sig. Någon kanske försvinner, det finns möjlighet att ta marknadspositioner. Så att jag tror för de som är väl rustade är en fantastisk möjlighet att gå efter. Hur kan man då på ett bättre sätt, skulle ni säga, använda kunddata för att hålla försäljningen vid liv? Vad säger Håkan och Patrice? Ja, det finns flera olika sätt. Ett av de mest... en av de mer vanliga diskussioner vi har med våra kunder nu är att förstå hur den lönsamma kunden ser ut, vad det är som skapar lönsamhet och hur de interagerar med oss som företag, vad det är för typ av varor de väljer att köpa, när och hur de handlar hos oss. Och att sen försöka hitta flera av de personerna såklart, eller försöka hitta de här triggers som gör en kund lönsam och jobba mer på att boosta där. Jag tror att det är väl det ena stora huvudområdet. Det andra också, kanske en självklarhet för många, men personalisering är ju väldigt hett nu och något som många brottas med. Där finns det en balansgång att ta, där vi ser i studier att man vill ha mer och mer relevant information och marknadsföring och så vidare. Samtidigt så finns det inget som kunden stör sig mer på än alldeles för personlig kommunikation eller kommunikation och marknadsföring för saker de redan har köpt till exempel. Så där finns det en hel del att jobba på för att hitta den balansgången. Men hur tror du att kundernas förhållningssätt till privacyfrågor kan tänkas förändras
De har redan förändrats väldigt mycket, så det vi hoppas på väldigt mycket är att våra kunder eller branschen generellt företag ska ta det här på allra största allvar. Och vi har också sett i studier som vi har gjort med Ipsos bland annat att det finns ett definitivt kundvärde och ett värde för företagen att anamma det här och att bli tydligare med vad det är för data man samlar in. Hur kommer man använda, hur kommer det gynna dig? Vilken kontroll har du som konsument över den här datan? Och företag som jobbar så, där ser vi ett påtagligt affärsvärde faktiskt att jobba på det sättet. Patrice? Jag håller helt och hållet med givetvis. Samtidigt tycker jag att man liksom inte heller... Jag tror det kan vara lätt att gå vilse i data. Nu går jag tillbaka till datafrågan och inte till privacyfrågan, men det går lite hand i hand att också titta på analysen. Vad gör vi för analys av den här datan? Ser alla i bolaget, ser vi samma sak? Och vad är det som gömmer sig i icke-datan? Alltså vilken data har vi inte och varför har vi inte den? Var är de? Och varför är de någon annanstans? Och det tror jag också man kan göra, liksom att man behöver kombinera sin kvantitativa data med kvalitativ, att faktiskt vara ute, ha koll på din målgrupps liksom, populärkulturella referenser. Vad gör man nu? Så att det blir en väg liksom, av balanserad analys. Det här är uppenbarligen något som ni har lyckats bra med. Hur vinner ni för det förtroendet hos kunderna? Jag tror privacy-frågan är ju en fråga om tillit. Att för att verkligen lyckas med det så behöver du som bolag vara transparent nog och precis som du säger förklara vad gör du med data, men också att kunden i allmänhet litar på dig som bolag. För egentligen så är det kommer tillbaka till att konsumenten idag tål inte friktion. Det är egentligen det man behöver komma ihåg. Och vi vill använda kunddatan för att ta bort så mycket friktion som möjligt i kundresan. Sen ska man göra det på ett sätt som kanske inte känns påhoppat utan som känns, eller inte känns kanske, snarare det man ska säga. Och sen just att hantera all den här datan som finns, så tror jag kommer tillbaka till det. Men vad ger kundnytta? I mina kunder, vilken nytta kan vi ta ut av den datan och höja just köpupplevelsen? Att förstärka det köpet vi har idag och ta det till ytterligare en nivå och bygga en ännu starkare lojalitet till varumärket. Det tror jag är en nyckelfråga och det är någonting vi har jobbat mycket med de senaste åren. Precis, Håkan, jag vet att ni på Google har ju undersökt hur de bästa detaljhandelsföretagen jobbar med just data och omnikanal. Vilka är era viktigaste slutsatser när ni har försökt pinpointa vad de bästa gör bra? Jag tycker Andreas formulerade bra det också, att inte fokusera på att driva en kanal utan att titta på helhetsaffären. Och de bästa omnikanal retailers som vi ser det, de är inte rädda för att kunden hoppar mellan butik och digitalt till exempel. Så de tillhandahåller digitala hjälpmedel i butik till exempel för att hitta ett större sortiment eller ett kompletteringshandlare de inte hittar i butik. De använder sina digitala kanaler för att promota sina butiker och service där och så vidare. Och de är också väldigt duktiga på att använda alla tillgängliga kanaler ska jag säga, digitalt eller kundtjänst och så vidare, att faktiskt öppna upp hela deras erbjudande och inte bara fokusera på den enskilda kanalen. Så det är mycket sånt vi har tittat på i den här studien. De bästa omnikanalerna är väldigt duktiga på det här. Vi nämnde något exempel här från Kjell & Company som faktiskt är med i den här studien också. Så ja, det är väl sammanfattningsvis. Patrice, har du några bra exempel på företag som har lyckats ta sig igenom svåra tider och jobba smartare? Ja, jag skojade lite med någon gammal kollega här i morse att alla som sitter här har ju liksom klarat sig hittills. Så det är bra jobbat. Det är ju konstant utmaningar. Vi har ju haft de senaste 15 åren paradigmskiften vad gäller hållbarhet. Först var det digitalisering och e-com och så då var det liksom en utmaning. Hur ska vi göra när e-handeln kommer och tar? Liksom, nu pratar vi om annat. Så att jag tror att det finns liksom så mycket bra exempel överallt. Sen är ju det spontant nu när vi blickar tillbaka i covid. Liksom, vem gjorde vad under covid? Och liksom, lanserade e-handel om du är en B2B-aktör till exempel.
Och det kan ju vara jättebra. Nu vet jag som ett exempel så var det, ni skrev på Market tror jag, igår om Picard till exempel som gjorde en sån resa under covid och lanserade en e-handel på 13 veckor eller någon tror jag det var. Och sen så nu så pausar de det lite. Det kanske gick lite för fort, så att ibland så kan det ju gå lite väl fort också om man är, liksom, innoverar och testar. Men jag tror att man måste vara beredd på att också man kan fejla. Man måste få ha projekt som kanske inte alltid går bra. Jag jobbar just nu med ett bolag som är otroligt duktigt och har vänt på 2 år och ompositionerat varumärket och gått in på nya marknader och gör teknikförändringar, liksom, ställer om i princip allt, men kärnan i det har varit människor. Har vi rätt folk på plats? Har vi rätt ledningsgrupp? Har vi så att alla kan liksom driva samarbetet tvärfunktionellt? Så vidare. Så det By Malene Birger gör just nu tycker jag är superimponerande. De är ett varumärke att hålla ögonen på. Liksom om man tittar på teknikfronten då, vilken underutnyttjad teknik finns som ni tycker borde omfamnas mer nu när vi går mot svårare tider? Jag skulle säga här i Håkan har du en mer expertis än jag, men hela AI-biten har ju varit stort länge, men det är ju en extrem förändring. Alltså det är ju apropå data och privacy. Men när vi ser bolag nu som Shein och som samarbetar med TikTok och bara fullkomligt slår ut en hel bransch, kan vara intressant att se hur mycket av H&M's försäljning som har gått till Shein i vissa marknader. Som verkligen liksom AI-drivet jobbar både med trender och design och kunddata som det är ju ett exempel på någonting som jag tycker är ganska obehagligt. Men hur kan man använda den tekniken för att göra gott och att jobba hållbart? Det finns ju många aktörer idag också som startar bolag för att hjälpa e-handlare att automatisera till exempel sin kundresa digitalt. Att du kan jobba med prediktion för att se vem är en lönsam kund för dig? Vem kommer att konvertera? Vem kommer inte att konvertera? Vem ska jag spendera pengar på och inte? Så vidare. Det tycker jag man ska anamma helt enkelt, försöka testa. Vad säger du Håkan? Nej, men det var att hålla med. Ja, det är ett jättestort område och inom det här så ser vi också teknologi. Jag tror min kollega Andrew kommer att prata mer om det här i eftermiddag. Inom det här området AI och att bearbeta data ser vi också möjligheten att förbättra kundresan i form av ge möjlighet att upptäcka produkter, söka produkter. Du var inne på tidigare att man vill göra mer research, samtidigt vill företagen korta kundresan. Och där tror jag att jobbar man smart med att bearbeta data och tillgängliggöra, visualisera den datan för kunden, så kan man göra både och samtidigt. Att faktiskt göra den här researchprocessen till något som förenklar köpet, gör köpet snabbare så att säga, eller kundresan snabbare. Sen tror jag också i andra änden, och något som vi nämnde och som vi faktiskt tog fast vi i den här undersökningen vi gjorde med omnikanaler, så ser vi också att bra retailers eller omnikanaler är också tillgängliga teknologi i butik till exempel. Och det tycker jag också är ett intressant område att lyfta, liksom, hur kan vi använda teknologi inte för att nödvändigtvis ersätta vad vi har där, utan snarare för att förstärka upplevelsen i butik och även att hjälpa personalen att hjälpa sina kunder vidare. Det tycker jag är ett väldigt spännande område också, att se vad ska utvecklas. Andreas, ni är experimentella på Kjell & Company, innovativa. Vad har ni i pipen? Hur kommer ni överraska marknaden kommande året? Nej, men jag tror man ska alltid vara lite småförsiktig med överraskningar, tror jag. Men däremot jag är helt enig här med det sista. Att jag tror det som finns väldigt mycket är ju att förstå vilken data har vi, vilken information finns i den datan och hur i olika kanaler kan vi nyttja den. Och det vi tittar såklart mycket på att vi är stolta över den position vi har i våra butiker idag, men jag tror att tack vare ännu mer data och information om kunderna så kan man ta mycket av det man kan göra digitalt, eller som man har gjort digitalt, ta ut i den fysiska miljön också och förstärka köpupplevelsen där med kunskap kring kunden, att återigen till att jobba på att ta bort friktionen för kunden i köpresan. Och
för oss så är det viktigt att liksom, det finns en anledning att man går till en fysisk butik i många fall. Och då ska vi inte jaga bort kunderna från den miljön, utan snarare förstärka det istället. Bra, tiden flyger iväg. Jag skulle kunna prata här en timme till med er, men tyvärr så är tiden ute. Men stort tack till er för att ni kom hit och pratade med mig idag. Superspännande att höra. Så tack Andreas, Patrice och Håkan. Tack. Vi hörs vidare.